vägräns på åtminstone 15 cm. Nu kör vi nu liksom långa sträckan mot Torp. Ett impulsivt val av oss att åka dit. Vi tänkte egentligen dra till Göteborg. Jag har däremot satt och googlat lite. Göteborg har redan haft sitt lov. Så att det är inte lika mycket människor på stan. Men vi drar oss till de norra partierna istället. Där jag är varje dag. Varje dag är jag där. Jag jobbar där. Där har du Niklas. Han är otroligt snygg den killen. Hoppa in och David, annars stör dig. Jag var nära på dörren redan, Aif. Jag tror jag tryck in. Oj, jag tror jag tryck in där. Jag var nära på dörren. Jag har käften. Du var nära att jag dörde där. Tänk på det. Kul det. Niklas, kolla snyggen. Snygg! Han är så jävla snygg! Han är snygg och så dör vi där. David, titta in i kameran, titta in i kameran. Vi knullar Niklas. Pilla penis, pilla penis, pilla penis. Jag håller i den, jag håller i den. Jag smeker. Åh, så det räcker också. Vi är nära, vi kommer in. Jag attackerar. Niklas, vältränad arm. Här klämmer vi på den. Krossar vi. Niklas. Hör du mig? Hör du mig? Det är fight här, det är fight. Vi har ju kommentator. David lyckas spela penis, Niklas klämmer, David det får ont, skriker. Han verkar ge upp, killen är helt förstörd. Niklas kommer ut. Han går ut som vinnare. Du gjorde förbaskat ont. Vit, blå, färg. Sen frågar vi då Bebbe, ja. Vad han heter. Mitt namn är Sebastian och det vet ju nog de flesta som ser den här filmen. Ja. Jag kan väl mest beskriva mig själv som... Ja, vad ska jag säga, det som står på Facebook. Arbetande träningsnarkoman med solstrålar som drivkraft. Ja, det är nice. Tycker jag låter ganska bra. Nice. Beskriver mig på ganska bra sätt också. Kan du visa brösten? Nu ska vi kolla här. Vem ser vi här i backspegeln? Jo, men det är jag ju. Vad kul. Hej, jag heter Lars von Nelin. Vad sa du? Och jag jobbar med fisk. Det är verkligen von, va? Ja, det är det. Von... Nu försöker han... Von Adolf. Ja, allihopa, han försöker lura oss här. Han heter inte alls det, han heter David Bög Nelin. Ja, nu är vi i Lysekil då. Om 3 meter så har vi åkt utanför stan. Här har jag varit typ 10 gånger förut. Han lägger sportkoppen. Där vid Peking restaurang, sportkoppen. Anderssons Kai. Vad mer kan man säga liksom? Där borta ser vi i taxi. Jag tänkte släppa av David där. Ja, det är nice. Det är rätt stek här faktiskt, de ska ärlig. Jag kommer slyna i rosa byxor. Vadå? Så att otroligt slyna. Det är killar säkert. Nej, det är det. Ja, det dödar dem. Vi ställer oss här alltså. Ja, vad fint. Förhyrda platser, lycka till. Alltså det är ett trångt massage här. Vi alla gillar det trångt. Time massage, ja. Jag känner igen alla delmoment. Vi börjar med att... Hon börjar ju massera dig. Sen får du gå i badet, fortsätta massera dig och smeka in dig, tvätta dig. Efter badet så oljar hon in dig, renande vätskor. Masserar dig med sin kropp i det fallet. Efter det får du knulla med henne inoljad om du vill det. Annars får du bara en avsugning. Här har vi susgrabbar. Vart är de? Nej. Ja, här finns det djur. Vattendjur. Hajar. Hajar du? Hajar du? Då kör vi vidare på en roadtrip här. Förbi vårt hus. Strandflickornas havshotell. Här kan vi parkera. Så vänder vi här. Titta, filma växelspaken istället, Niklas växlar här. Det är så gult. Titta hela den växelspaken. Så här växlar igen. Gör det hårt. Så. Löst. Kolla på strålen. Kan det vara kiss kanske? Nej, det är bajs. Jag tror det kan vara kiss. Akta på mer så att han mot mig. Alltså, det här går ju ganska långt. Nu filmar vi så här helt ont. Försök klättra upp där. Vad gör du, Niklas? Försök klättra upp här, kom. Niklas, ge dig. Ge då. Seriöst, ge dig. Kom upp här. Om det går. Ja, med en hand. Det går alltid lösa med en hand. Kom igen nu, vi klättrar upp här. Vill du bli med bajen eller? Kom nu grabbar. Jag har inget val. Får du ta emot kameran? Ja.
klart ni gör. Ja, hur svårt är det? Världens lättaste klipp på liksom. Nej, seriöst. Peppe där nere, han pissar på sig av lättare. Ja, kolla! Vad sa du? Käften! Det här är Beppe. Jag är hora. Här har du lite tid. Ja, just det. Ha? Ja, just det. Skynda då. Shotgun! I call it first. Shotgun! Toride, shotgun är alltså Tupacs framsäte i ett fordon. Man måste ropa ut shotgun och vara otydlig så alla man hör vad du säger är slik jag vill vara akkurat. Detta vill bara gälla när du är ute och har bilen ni ska åka med synligt. If du vill säga inte har hylla ut shotgun, får någon av en gutt gjort detta, så ga det inte att sitta där fram. No, you can choose from. Min igen. Or och så kalle. Det är greit. Handgun. Or och så kalle. Beckmiddel. And head of dynamite. Or och så kalle. Becklift. Detta är också bestämligt att du måste hylla ut, så alla man hör. Hej! Hej! Nej, för att nu kommer folk som inte ska vara här och sänka. Det är en jävla hund i bilen. Täcker upp hela jävla ytan. Och den är så jävla stor. Helt jävla sjukt. Och där är hunden här, noterar oss. Fan, det är helt jävla galet. Vad säger Nick om det? Ja, det är helt pets. Jag trodde först att det var en ko.